Hur är läget? Det är bra. Du är inne på din tredje säsong nu i Eskilstuna United. Stämmer det? Ja. Kan du berätta lite mer vad, hur du har utvecklats som spelare sedan du kom från AIK till United? Jag skulle säga att jag har utvecklats i det mesta. Det är ju stor skillnad från AIK. Det är bättre tempo och kvalitet här. Man behöver agera och tänka snabbare. Och ja, det gäller att göra saker i hög fart, hög kvalitet. Och ja, man spelar bättre spelare, möter bättre spelare. Så ja, i det mesta skulle jag säga. Mm. Du mötte ju en rätt så stor motgång för 1,5 år sedan. När du fick din skada. Kan du berätta mer vad som hände och hur det påverkade dig som spelare? Ja, jag skadade mig på sommaren förra året då. Och ja, det var jättetufft. Jag visste inte när jag skulle komma tillbaka. Så det var frustrerande att inte kunna spela. Men med bra hjälp från Annika Svensson så kunde jag spela förra året då. Mm. Om du har några specifika minnen från förra året, vad tänker du på när du tänker på förra årets säsong? Jag skulle säga hela hösten som vi spelade. Vi var ett helt annat lag jämfört med våren. Ja. Vi var stabila bakåt. Vi fick igång anfallsspelet, målskyttet. Så ja, det var grymma då. 2020 innebär också nytt landslagsår. Vad har du för tankar kring det i år? Ja, så mål nu med tanke på att jag fått vara med lite nu. Så målet är ju att vara med i OS nu på sommaren. Så vi får se vad som händer. Mm. Har du några andra tankar kring United som du skulle vilja förmedla? Nej, alltså, jag tror att om vi spelar som hösten, som vi spelade hösten förra året, så kommer vi garanterat vara med i toppen i år, tror jag.